Ja, Lenny, vad skulle du börja? Tuff utgång på matchen tycker jag för oss. Vi tycker vi bara rappar och tigga bra i fötterna efter omständigheterna. Jag menar, det är väl inga lag som är på glamournivå med det här matchandet som har varit. Men jag tycker ändå att vi får bra fart i vårat spel egentligen stundtals. Redan ifrån första perioden. Tufft mål där. 40 meters pass. Ouppmärksamma backar. 1-0. Intressant att se hur vi hanterar det. Genomgående genom matchen tycker jag relativt jämnt, även om jag tycker att vi stundtals har bättre fart än Malmö, men jag tycker inte vi får ut så jävla mycket av det. 1-1 var ju möjlighet att göra ett vinstmål. Vi får ett straffläge, vi missar straffen, var fortfarande en möjlighet att gå för minst 2 poäng. Vilket var nog så viktigt i det där skedet av matchen. Men kombinationen missad straff och en situation som jag inte riktigt fick klart för mig hur den gick till. Det var, man säger att det var lite slumpartat eller slarvigt, jag vet inte fan. Men det var en situation som kom ifrån ingenstans då. Så att visst är det tufft. Tycker vi minst gjorde rätt för att få ta det till och tävla om 2 poäng i alla fall. Så att jag är nöjd med prestationen och inställningen och insatsen och alltihop det där, även om det inte är sånt jäkla tryck och så mycket klara målchanser. Men det är visligen tillräckligt för att ge oss själv en chans att vinna i alla fall i tredje. Men vi tog den inte, brände straffen, och så om det var ett misstag eller en felstuds, det vet jag fan. Men Malmö sätter målet i friläget och så är det är ingen belöning åt oss. Så det var tufft. Tack så mycket, Lenny. Ja. Mats, varsågod. Håller med ganska mycket om det Lenny sa där. Tycker vi gör i 2 perioder spelar bra, men inte med känslorna. Det är precis som vi är lite nöjda med att vi är klara efter antunna matchen här. Den här riktiga glöden fanns inte där, även om vi spelar bra. Vi höll pucken bra, bra passningsspel, hyfsad åkning, men just den sista 10% för att offra sig, för att göra mål, fanns inte där. Och det tog vi upp i andra perioden, pratade mycket om, för vi vill vinna serien och då krävs det lite känslor i det hela. Och sen fick vi det lite känslor gratis. Jag och Björn började höja upp oss lite grann på bänken där i tredje perioden. Sen vad jag anser så får de ju en straff gratis. Jag tror inte ens han träffar han. Men det är sånt som händer. Det är svårt att se för domaren ibland. Plus då tacklingen. Om man jämför den och Alvarez så borde det här vara 10 matcher som stängning. Så jag hoppas verkligen att disciplinen tittar på det här lika noggrant som de tittar på Alvarez situation. Så tar samma konsekvens som det ska vara då. Så det blev lite tändvätska där och plus jag och Björn och plus att vi pratade om det inför tredje perioden. Och då kom de här känslorna fram och det tycker jag är det som avgör att vi vinner matchen. Att vi gör en jättebra tredje period. 2 ganska bra perioder för 1:an och 2:an där. Men saknade den sista lilla gnistan för att vilja vinna på riktigt. Men den fick vi i tredje perioden. Tack så bra. Fråga. Vad sa domaren där när du pratade med honom efter den tackningen? Jag tyckte han hade för dålig fart. Så ja, det var intressant och inte lönt att diskutera om han kommer inte ändra sig där ändå. Men det gjorde de inte på Robin heller, utan det tog de ju efteråt att titta på bilderna. Så jag hoppas han tittar på bilderna. Och ja, samma bedömningar. Så då är det. Robin fick 5 matcher. Och det här är ju ett par gånger värre än vad Robin gjorde. Okej. Okay. Tack så ni har. Ja. Tack så mycket.